Fiskmálarar og allt som hefur fyllt velan ekku í fyrrjum í 2015 kanska særlega sem er, altså det at jeg gjør det særlega og sett meira teknisk senar det er verið sér kjeppurt og nú narskast til júni mann aftur og í 2016 og takk mig rokna við að það kom aftur verið nekka örvise í 2016 heldur altså vi sáu jo hvað hendi í Det smittan. Här är det först för den här grunda loven var brukt som först och främst jag har givit några anbå till att kunna föra sig käppart och i att föra fyra och göra sig vissa med ta i grunda raxer börjar med ta i grundes hatt och ta i min rätten tid. Och det som vi inte kör det är att vi kunde ha en örvvis tillbyggning mot sig käppart. Nämligen sådär så att man ärna kommer här till kan få sig käppar via det här som förstår mina företag. Och det mest törstliga som vi som samstarvar i Sverige vid 820 vundermalare i år det är om vi kunde trycka till att kibben finns käppar det här som det här vi har i baten och att vi inte kan komma in i tölvfrågor. Det hade jag över den bästa lösningen och jag hade den mest trygga lösningen för alla varslar. Det är ju det här att du kommer till Sjátt við það finnst ekki heimildur vindalóðum sem skynnar. Þú kemur til að konfrontasjónin her. Svo langt búinn en stöðu her sem trúbúl að hantera, sem heldur við sékk rumlega vel í þeim stöðum sem væri fjör. Men við arbeidum við að få anbú til að kunna suntja sig kjeppar meira sem en félagskap sem ger sig inn á tryggtina í fyrstum öll og sem hefur jú hætt óbunlöfis endamál að gera það. Så vi rörna få skaffa fler jobb och till att kunna få det för att köpa ett kemrin och tal för några kemrin kemrin och hela sånt. Så det visst som har haft som är så öppenlöst i Berlin ända mass att just när det drar. Ja, och så är ju Jakob Westergaard han gör ju östen han Shakespeare gal alone här vi to fick runna stora bild visst du sa en att han är rent och det var ju också brukt med att möta upp med 2015. Men hur är det så i 2016? Hur är det kända? Ja, vi tar att gå fram och göra slags till att han, det som blev att en ohäppig överlängd av den tryggande lån som inte var till att det här var att vi ser vi frambånarskilden och vi tar böterna och rättsreglerna och i grunda lån blev kvästar. Det gjorde det här knappt jag blev utspunna söv om att ett par företag som kom till förra och som att nere en cruise-skip av landet framöver kan riskera en stora båt hos dig om det inte boar för rindadröv. Och det hade varit en ohäppig gång så att det gav det som knappt jag möter sig käppar att bruka ett mal som var pura onöjligt och i synnerhet på kanten. Så att enda malet som förr som inte är ångande värld här att du ska du ska refsa fyrirfrakonur. Frambånarskyldan är en aldragommel skylda som hefur tvær stóra tutningar. Det ene er sjóan til stóra vírir som er tutningar mykja man kan få til eldar börnum. Og at frambånarskyldan er eisne tutningar mykja tui at myndleikana skulle få bó rettar tui såleis at drapi og raksinu kan skipast ordentligt. Og fram til nødvendalavna var det jo ikke noe stor resse heimel fyrt og ikke, altså riktig prekva
alla mat här. Så det som vi vilja till att säga att det här frågbomsöet ska framföra gallande som en meningregla. Det är ju en stor antydning för att att avvisa till det största vidare, att det är en rattersök. När man gör att det är en förstmans ratter i förrigen, en rattersök i förrigen. Och att det ska vara görligt så att vinda för mannen, sista mannen och myndigheten att lägga allt väl till rattes. Men att själva rättsheimheten till att du är rättshavare som är fyra på andra är ju särskilt nej. Så det här började inte bara läsa en göra. Men vill jag så samståndes lägga fram är andra anbå som kunde styrka möjliga kanske först på myndigheten. Att sitta jag visst att jag bara ska föra fram som tillgörs. Till ta vi Sea Shepherd folk har stäje kring knöttarna och är snär svärst trutchen. Vi tätningkatten och vi och okej efter grind. Det skapar en prokashow mittel förkar och vi det danska grundlönen. Här är det i en av de grejerna att en balkar, hvis han är en terroristbalkar, terroristbalkar, som älver till kaos, så kan man ju av gavn grund om tvöjta den balken väck ur landet. Och här på en hej är ju i norra borthallet att leaks som är finns från förvirrande livet och Issa Shepherd. Här i Rose Koniki öppenlös ett lappenlös höjter ett lappier limer och Issa Shepherd skapa kaos utför och det är något en sak som kommer fram i mars 2016 när vi i Lökrekland för efter Issa Shepherd och det var ju bekant. Är det här inte nästan nog att simpelthen nokta fällskapen är kommit in till följa? Alltså den visshemmen som sig käppar här från Atlantis och Arne här är ju stora boa för tjänsterna som faktiskt är i landet och vad är det som händer när folk kommer in här. Den spårningen om vad du kan göra mot dig som balkon är en spårning att bära om allt som är låga av och rättar sig till annan. Och det som är åkara uppgava som politiska myndigheter, tio och inte tänka att det är övergörningar som domstolar skulle göra. Alltså kvällu í reservast og annað. Men það sem við kunum gera til að hefa hann svo góða tilbyggnum sem mögulegt og að bruka þeir anbúð við hefa til að sitja að þeir tiltök við gera og þeir átök við gera við þeim tilbyggning að þeir, kann man sé, er líka fyrir öll og er rættar sig fyrir öll. Og við kannum sjá hann í alla mögulegar og mjög meting er bara þann að vi till virksomheten som är fraboa och som har varit framt profast som sig käppar och görs. Så är det en möjlighet att fira att man inte åtarnar och kan häva till virksomheten om det är ett ändamål som vi har fungerat. Stärfest är görs. Och då hänger det här som man kan göra och sen iva sig samman vid vad rätter är kommit till och vi skulle politiker inte attacka på lägen till domstolen. Men vi skulle bara trycka till att vi inte häva som myndelags till ambo som skulle tillfyra att kunna hålla lov och landa skil i förr. Och här hade jag vid i förr om här var handlade inte till att kanske att lägga avbränna lägga fråga och kunna säga till en myndelag som grära stanna. Till att som vi ofta har nett att det är virna som vi tar som här som sig köper till skillnad. Det är ju väldigt stor budskap av det virer till resten virer för på en anstegan. Borgare i förrigen som hever den här som är man ska vara en grundlov och sitta av rätter och vara egna grundlov alltså att kunna gagna detta det tillfånd som vi däger och så länge som vi ger att det har en borarligan hat så är det här så är spårningen om rätten att vara grind är det en spårning om rätten i behöver att gagna detta livan tillfånd vi har den som vi däger och en borarligan hat. Och det var samma när vi skulle göra politiskt med en spårning kan vi kunna göra. Det var alltid en övning av kvart och kan göra i mån till rättansiktande till personer. Men det skiljer otroligt väl i personerna. Och eftersom har vi nu att säga att det är bara att kippa fyra att man hela vissen som bara ser ut ända massa att göra sig innan av grundarna. Så jag vill göra allt fyra att det kommer så läggt.
alltså att det känns läkt till att vandra mig till stöver och stöver som ges innan vi är nu rätten till förrän vi kommer igen. Så jag kan inte svära helt rätt på att det är anbund som är ute i Nägre. Jag ska läsa en avgivare som om domstolar och rätta kipan. Men det som vi kunde göra som underlägger till att det var så starka tillbyggning och så starka låga och så möjligt som sitter av handmalen här. Ja. Helt konkret, helt att du att lågen innanför 12-14 mars kommer i gilt närmast fram till? Jag har spelat vann om det, alltså vi har arbetat landet i landstöret nu, där sidan framför arbetet jag som underlappen och är myndigläggare. Och jag är vissa till man att finna en lös som kan göra det här, vi har snäckst därskare anbå till som förr som myndigläggare. Att tycka att det här, att det här virsrummet som är färre fram, vi ska färre fram åt härna och förra fyra, att det kommer så längst som det kommer till. Vi grinda lån har vi finnit anbå till att gruva in och göra näga och ta här löt och grinda på er och grinda laxer i bergjavar och grinda rillen till och grinda vid riporna. Men lika då förut som Ötjö hever som enaste virsrummet bär att röjna förra fyra och göra inna grinda lån, så är vi inte kunna stäcka det vi har. Så vi kan räkna vi att i 2016 så var det Antisip Chelsea Shepherd i första showet. Ja, vi kan räkna vi att landstyret kunde fälla sig fram och göra allt hög som kan göra nästa skär anbå till att föra för mission till Shepherd nästa rum. Super. Ja, jag kan ska säga en spårning här till er. Gåse er det så där andra grint själver? Ja, men det var väldigt vaksint. Men nu vill jag väska grindast. Det är en människa som man damar omvittnade väl, det var allt om väl. Och till näka så gärna i kjolver har vi grind. Men jag såg inte ratten att jag var grind. Och det här virus som är ute i eisen buskaparliga. Det såg inte alla virus ute för på den enstaka förhållet. Den ratten som på den enstaka förhållet, det såg inte som en. En så grundläggande rätt i förrgrunden att jag är ju i sin egen undersammanhang där jag har arbetat i den första grunden och vill häva det in i den första grunden att det är en förstmansrätt i förrgrunden att kunna köpa grind. Och jag hade i östning av ett tata snus om grindarsrav som helst att det finns inte annan döm i hemmen hade jag och jag nöjde mig samfällda. Jag var så länge, jag var så flera ålder att vi kunde präckva att du gagnöjder, brukar, vir och livan tillfånd i haven så bor jag liksom förrän jag redan. Så tar jag över i åretskiftet vid Negra som förfällskapen som i mängden har varit så har jag sagt att det är otroligt att det är väl jag kan säga att man ska komma till förra tog jag att tänd och tänd tycker ändå mål för att få pengar till deras fällskap. Att ge sig in av ett virksamhet och en hot av gattnet och naturen på som är så borde det liksom näka annan finns det hemma. Och som jag säger, men jag vet att det händer här alltså, i alternativet här det säger att det är förringar inte skulle gattnet av grindastånden och grindakvällen och i stegen inflyta och tröst till hästnar ungar från slakteri och från mat att bygga ett jord på som inte hever vi borardikt eller vi nåt att reagera. Vi vet att det är folk som lustar det, men enda mål i spelarskapen är ju först och främst att här har sitt egna virksamhet och att skaffa penning till sitt egna virksamhet. Och vi brukar det grindarna och vi har stäng utav ett virksamhet där vi kan både stola och visst är välja maktet till att heimen ska vara viktig och gagnet av naturen är rätt. Att det är rätt att jag följt sig att komma fram med till fönt att det är väldigt bort och tydligt. Så allt det här vill jag kan vara läggat som omförsledarskaper. Som det råbar sig i halden utkört, så köper man en omförsledarskaper här, det är något helt annat. Men som det här vill jag kan borde stål, hvis man skulle fyllt tog som är annars är bådskaper. Ja, vad kan jag ta? Jag tackar för att det är bra gott prat. Och jag känner väl jag fräscht, jag ser tecknare än det. Jag vet inte om det var skumma. Jo, jag vet. Jag har väl befriat mig av nätet och annat så det vi ser det kämpligt. Annars är det här himparsen att vi som vill komma till älskningar igen.
at jeg synes jeg måneder, det de brøver akkurat opplysning om. Og akkurat søve om hvor vi talte at det tøtning at vi har retten at røpe grint. Og alt det som, det tror jeg som her vi har, alltid nek godt tilfærdig gjørst som opplyser, som som faktisk har vært en stig til. Grindamannapella hever etter grindfaksugina. Og vi tar oss i veilingsugina ganske større. Vi kunne gjøre nek meira ved opplyser og Og det har alltid vært kostig, og det har jeg kunnet gjøre opp at det bedre. Så at støv mot alle tøyna fortelle okra og søve oss nere. Og for det er fattnar som rydde til at det som er til fusik, det som blei var veldig opplyst, det er fokus i et helt annet sjåna mi om grindina. Sjåvandet er vi drossvåttene som er månande bøtt under færre årene, det er sjåvandet. Nei, det som alltid kommer opp. Men eisen er å få innlitt og ikkoste ved å bli kjipa, alt det som man har gjort. Ja, vi da har jo eisen gjort det. Da vi dreper grintene av rettelig kjøltene, altså en måned til. Ja, jeg har gjort det. Her kan du si at det er den avhåen og den fokus som må være og sånn fra. Jeg vil jo eisen gjort det. Jeg vil eisen jeg var tidsnøy tid til og sagt, ok, vi kunne kjipa det og få det bedre. Ja. Og det er jo avhåen kjøltene, så Så til nek ting vi kunne gjøre, og til reise godt at det var opplysninger som mulig om etter fra privaten og ørne som tenker til å stille den til å reise flere vei. Absolutt. Hva står det her for? Takk.